Då ska vi se. Då är klockan slagen 6. Så jag får hälsa er alla välkomna till oss här på Statens konstråd. Jag heter Lena From och jag är konstprojektchef här. Och ikväll så är ni ju särskilt välkomna till vår helt nya programserie som heter Möt konstnären. Och just ikväll så är det inte färre än 3 konstnärer som vi ska träffa. Så det är Ulrika Sparre. Hej. Och det är Linda Persson. Ja. Och det är Åsa Cederqvist. Ni kommer också få träffa Paula Hoffman på Folkets Hus och Parker. Och för er som inte känner till oss som myndighet, Statens konstråd, så är vi en myndighet som sedan 1937 har verkat för att så många människor som möjligt, eller alla faktiskt, ska på olika sätt ska kunna uppleva konst i sin vardag. Konsten ska finnas för alla oavsett under vilka omständigheter man är född, lever eller verkar. Och det är helt i enlighet med de kulturpolitiska målen för Sverige faktiskt, som är antagna av en enhällig riksdag. Vi har 3 huvudsakliga verksamhetsben. Det ena är att vi jobbar med konstnärlig gestaltning av gemensamma miljöer, ofta då med koppling till gestaltad livsmiljö. Där ingår vårt arbete med permanenta konstprojekt, konst i stadsutvecklingsprocesser, men också tillfälliga konstprojekt. Sen så arbetar vi också med ett kunskapande uppdrag där vår programverksamhet är en ingående del. Och ofta på tisdagar så har vi publika program här hos oss på Skeppsholmen. Så ni är alltid välkomna hit. Så håll ögonen öppna och lista er på våra nyhetsbrev så får ni information om detta. Sen så jobbar vi också med konst på statliga arbetsplatser. Och då är det första hand våra kollektioner. Vi hänger utställningar i statliga miljöer där staten bedriver egen verksamhet. Så kontorsarbetsplatser för olika myndigheter, specialfastigheters ungdomshem, kriminalvården och så vidare. Så vi verkar i miljöer från stort till smått och från detalj till stora helheter. Men vi arbetar ju också med att utveckla vad konst i offentliga rum kan vara. Och det här projektet, vad gör en park? 3 gestaltningar i 3 folkparker. Det är just ett sådant. Och Paula, du företräder ju Riksföreningen Folkets Hus och Parker. Kan inte du berätta lite om er och varför ni blev intresserade av det här? Nu ska jag bara sätta på. Ja, varsågod. Vi byter plats. Jag arbetar som konstansvarig på, låter konstigt, nej, konstansvarig på Folkets Hus och Parker, och vi är ju en riksorganisation för föreningsdrivna mötesplatser, och vi har ungefär 500 mötesplatser runt om i hela Sverige, och det är ju både i städer och på glesbygd, det är bruksorter och det är förorter. Och många av er känner säkert till att vi är ju sprungna ur arbetarrörelsen och i slutet av 1800-talet. Det här är ju en folkrörelse då man inte fick mötas som arbetare för att organisera sig och skapa bättre villkor. Och då byggde man dels Folkeshus och också folkparker för att kunna finansiera den här kampen. Och 1893, jag drar lite bara så att ni är med på banan vilka vi är helt enkelt, så startade första Folkeshuset, och det var ju i Malmö. Det invigdes 1893, och sen samma år så invigdes också Malmö Folkets Park. Och sen spreds, det var ju där i Skåne det började, och så spred det sig snabbt upp i hela landet. Så jag tänker att det är många som inte känner till att det är faktiskt föreningsdrivna mötesplatser. Det är liksom inte något kommunalt eller någonting sånt. Och det är ju lite. Och jag kan ju säga att vi som riksorganisation då, vi bildades 2000 då Folkets Hus, riksorganisation och Folkparkernas centralorganisation slogs samman. Tidigare hade vi varit 2 organisationer.
Och idag så är det väl framförallt kanske, ja, av de här lite drygt 500 medlemmarna så är väl kanske 100 folkparker. Det är ju flest Folkets hus. Och folkparkerna, de är helt unika i världen. Det finns inte något liknande föreningsdrivna parker. Medan Folkets hus finns ju runt om både i Europa och på andra platser i världen. Och med några undantag så är ju också folkparkerna helt ideellt drivna av en förening. Och man kanske har ett litet driftbidrag från kommunen. Men annars så ska man ju dra in ekonomin med ja, allt ifrån danser till olika uppträdanden. Eller så säljer man andelar till föreningen. Alltså man kan köpa en andel och gå med och äga en del av föreningen. Det är så det är uppbyggt. Och det är ju som sagt, det är ett kulturarv. Alla bara pratar om den svenska folkparken. Men det är ju också levande mötesplatser här idag. Där människor liksom använder den på olika sätt. Och nästan alla liksom, folkparker, de är ju helt ideellt drivna. Och ja, det har jag ju berättat om. Men nu ska jag komma till när Statens konstråd hörde av sig under pandemivåren 2020, när man alla satt isolerade, så fick vi ett samtal om lite så här trevande. Skulle vi kunna hitta något samarbetsprojekt? Och vi blev ju väldigt glada på Folkets hus och parker för att liksom bara att hallå i det här tomrummet som man befann sig i. Sådär. Och ni hade en idé och vi kände ju att den stämde väldigt bra med liksom våra egna tankar. Ni pratade om parken och pandemin och vi ville ju gärna lyfta folkparkerna. Det känns viktigt. Det är platser som ibland bara tas för givna men, och som inte, ja, de ses inte riktigt. Jag kan väl också säga att vi Folkets hus och parker som riksorganisation så har vi en lång och rätt så stolt, eller stolt tradition av att arbeta med bildkonst på olika sätt. Det har varit gestaltningar och det har varit, alltså konst finns på de flesta fysiska mötesplatser. Men för oss så var det ju att vi blev ju, just det här att konstrådet har ju helt andra resurser och det här är deras huvudsyssla. För när vi jobbar på riksorganisationen så är jag ensam som arbetar med konsten i hela landet. Medan här finns det liksom ett 20-30-tal personer som är helt bara bildkonsten. Så att det kändes som en otrolig möjlighet att få liksom ingå det här. Och det här projektet, vi pratade ju från början att det här skulle vara ett litet projekt och ett utvecklings där vi skulle liksom, en process helt enkelt. Och ofta så brukar det ju vara tvärtom att saker och ting bara krymper och krymper. Men nu blev det istället helt enkelt så att det bara växte och växte. Och helt fantastiskt så blev det omfattat tre parker. Jag fick en liten fråga innan så där, vad vi har sett i det här samarbetet. Och jag menar, det är ju dels att få ta del av de muskler som konstrådet har. Både när det gäller liksom, ekonomi och personal och kunskap. Men det är ju framför allt att våra medlemsföreningar ska få möjlighet att ingå i ett konstprojekt. Där processen, alltså den, att möta en konstnär som arbetar platsspecifikt med just dem. Och det har ju, jag vet ju vad det kan liksom betyda för de här platserna. Och också att de blir synliggjorda på ett sätt. Det är ju, och det märker man ju att när konstrådet då har kunnat säga, och konstnären,
sätter den här platsen på kartan. Och också dialogen mellan konstnärerna och liksom brukarna eller de människor som verkar på varje plats. Liksom, det händer saker och det genererar ofta ytterligare satsningar. Och det är en väldigt stolthet, våra medlemmar. Alltså det här blir ju en del av deras historia. Så. Och det fick jag bevis på våra kulturdagar när två av de medlemmar som har varit involverade i det här projektet kom fram och jag såg hur de berättade om det här för andra medlemmar. Så att det är ju att konsten får, ja, den spelar en otroligt viktig roll för oss. Ja, men jag tror att jag slutade. Men jag tänkte så här bara kort säga att redan nu passa på att tacka konstnärerna för deras arbete på de här tre platserna. Tack Paula och tack till alla er konstnärer som varit involverade också. Jag berättade ju att några av mina kollegor ska medverka ikväll också. Joanna Zavieja som finns här någonstans i lokalerna. Där står hon. Det var hon som kläckte idén som sedan utvecklades inom framförallt konstenheten på Statens konstråd. Och när vi pratar resurser så är vi 23 anställda här. Av vilka vi är 7 som jobbar heltid med den här typen av gestaltningsprojekt. Och i just det här projektet har vi också samverkat väldigt mycket med program. Där ligger en del av utvecklingen. Och Elena Jarl, min kollega i konstenheten och också kurator hos oss här. Du ska ju berätta lite om den kuratoriella idén och om varför Joanna ringde och var så intresserad. Varför vi var så intresserade av att arbeta med Folkets hus och parker. Varsågod. Tack Lena och Paula för en jättefin introduktion till ikväll. Och hej alla, vad kul att se så många här. Jag är ju en av kuratorerna bakom det här samarbetet med Riksorganisationen, Folkets hus och parker och med konstnärerna som ni kommer få träffa alldeles strax. Och de kommer berätta mer om de tre verk eller de tre offentliga konstverken som de har tagit fram under ett par år här. Och jag tänkte kort berätta om varför vi initierade det här projektet på Statens konstråd och vad våra tankar var år 2020 när vi också befann oss mitt i pandemin. Och lite har ju Paula redan berättat, men jag tänker ändå att jag upprepar lite här. Vi där i pandemin så var vi ju också väldigt isolerade och vi verkligen kände av hur våra offentliga mötesplatser, hur viktiga de är. Speciellt när man inte har tillgång till dem längre. Och en sån plats är ju folkparken. Så vi kände ett stort behov av att kunna på något sätt stötta de verksamheterna runt om i Sverige. Och samtidigt kunna ge fler konstnärer i uppdrag att få jobba med offentlig konst. För pandemin slog också väldigt hårt mot konstlivet som ni vet. Och där och då så ställde vi oss den här stora frågan som Joanna tog fram. Vad gör en park? Eller vad gör en folkpark? Och med den frågeställningen så såg vi så många möjligheter för konstnärer att kunna undersöka både folkparkens historia, betydelse idag, men också för framtiden. Och en annan viktig del av att vi startade det här projektet var ju också för att folkparkerna finns i hela Sverige. Och på platser där vi kanske inte alltid når ut. Eller på platser där det kanske inte finns en struktur för den offentliga konsten. Det kanske inte finns en statlig myndighet eller aktör som bygger nya hus. Eller satsar på infrastruktur. Och då i vanliga fall skulle kunna ansöka om att samarbeta med oss kring den offentliga konsten. Så här såg vi också en möjlighet att helt enkelt jobba i hela landet som en del av vårt uppdrag. Men gör det på ett annat sätt. Och där och då, så, som Paula nämnde, så kontaktade vi ju er, Riksorganisationen. Och fick tillgång till tre folkparker som jättegärna ville samarbeta med oss. Björneborg Folkets park i Värmland. Heby Folkets park som ligger i Heby kommun i Uppsala län. Och sen Huskvarna Folkets park som är i Jönköpings kommun. Och
Det var ju väldigt speciellt. Vi hade de här reserestriktionerna, så vi kunde ju faktiskt inte besöka parkerna när vi hade de här inledande mötena när vi introducerades. Så vi fick liksom se miljöerna, folkparkerna genom föreningarnas teamsmöten och deras mobilkameror. Så vi förstod där också att vi ska skapa lokala projektgrupper där föreningen och medlemmarna får vara med och arbeta medskapande. De får vara med tidigt i processen, välja konstnärskap, titta på var någonstans i folkparken gestaltningen skulle kunna få landa eller utvecklas. Och också diskutera innehåll, frågeställningar och tematik tillsammans med oss och de inbjudna konstnärerna sen. Så det här med att jobba med föreningarna har ju varit väldigt viktigt i de här projekten. Så vi vill ju också tacka dem såklart som kanske inte är här ikväll. Det känns så otroligt fint att kunna dela med sig av det här projektet nu efter den här pandemin. Vi har ju liksom suttit i våra bubblor nästan i folkparkerna och med er konstnärer. Och de här projekten hade ju inte varit möjliga utan ert engagemang och ert hårda arbete. Så jag tänkte ge ordet till dig, Annika, som kanske vill berätta också hur vi kom fram till de här konstnärskapen i projekten. Tack. Jag heter alltså Annika Enqvist och är program- och publikationsansvarig här på Konstrådet, men jobbar även kuratoriellt. När vi skulle göra urvalsprocessen så är det precis som Lena nämnde. Det var ju ett utforskande projekt på det sättet att vi gick utanför ramen för hur Konstrådet jobbar i vanliga fall med statliga fastighetsägare till exempel. Där vi ofta antingen har tävlingar, open calls eller en väldigt reglerad process kring direktupphandling. Och här vill vi jobba mer medskapande. Pandemin satte sina begränsningar med att vi själva inte fick resa ut i landet. Vi fick inte ens vara på kontoret. Så att vi jobbade runt det här på olika sätt. Och vi ville absolut ha med både Riksorganisationen, Folkets hus och parker, men också folkparkerna själva såklart i urvalet. Men så vi tre kuratorer i teamet började med att titta på, som man gör med research såklart, på olika konstnärskap och satte ihop ganska stora urval på namn och praktiker som vi på olika sätt tyckte anknöt dels till vårt eget tema, det här med vad gör en park, men också till de fysiska platserna och konstnärskap som på olika sätt med sina praktiker och metoder kopplade till de här, till exempel också postindustriella miljöerna som i alla fall två av tre är. En har fortfarande kvar sin industri. Och i samtliga fall så är nu de tre verken installerade som integrerade gestaltningar i de här utomhusmiljöerna som folkparkerna är. Men då tänkte jag också säga, så vi har jobbat på olika sätt också med att testa metoder för till exempel då, som Lena nämnde, hur program eller pedagogik och vad kan man säga, olika metoder för det kuratoriella kan samsas i utvecklingen av processerna, för det är väl det. Och då hade vi till exempel Ulrikas sparre som vi började med att inleda samarbetet i Björneborg med en programdag som både var ett seminarium om konstens roll i ett demokratiskt samhälle, men det var också en stor gestaltning, en konstnärlig gestaltning i parken som man fortfarande kan hitta spår efter. Och där, jag kanske ska prata lite om förväntningarna också från de här platserna, för där inleddes ju samarbetet med en otrolig tro på konstens roll som platsskapande, där man använde Picasso-skulpturen i Kristinehamns kommun som ett exempel på vad man hoppades att ditt verk skulle göra på den här folkparken.
man ville nå nya grupper och sådär. Och det gjorde vi, den här programdagen var väl i september 2021, så då hade restriktionerna lättat något. Och det var också första gången vi kunde besöka platsen, även om du har en koppling till platsen sedan tidigare. Ja, men det är i alla fall landat en sten i den folkparken, så den lyser där. Du kommer berätta mer om den. I Åsa Cederqvists fall så har det blivit ett verk som heter Gränslandet i Heby. Och där fanns det en önskan om en lekfullhet i din gestaltning. Och en av anledningarna till varför de valde dig var också att du har jobbat med ett utvecklingsprojekt för oss. Med en vuxen lekplats kan man säga, som de inspirerades av. Och i Linda Perssons fall i Huskvarna så är ditt verk integrerad i en ekdunge. Inte direkt när man kommer in, men på väg upp mot stora scenen så finns den här stenskulpturerna, eller man ska säga, som också har en väldig lekfullhet och humor i sig och kopplar till folkparkens verksamhet med konserter och sång och så vidare. Och där kan man ju säga att det fanns också en önskan från folkparkens sida att hitta ett konstnärskap som har en vana i sin praktik att jobba undersökande med platsens historia och även materialiteter och så. Så det kommer du berätta mer om. Men då avrundar jag där, tror jag. Tack. Perfekt. Tack, Annika. Tack. Och det ska bli så roligt att få höra er nu berätta. Och Ulrika Sparre, du är först ut med ditt verk som har den så fantasiväckande titeln Jag väntar under stjärnorna. Och jag ska bara till er som är publik säga att jag kommer att gå in efter 7 minuter och då ställer jag mig upp lite så här. Och det är för att alla ska hinna prata och att vi ska ha tid för det här publiksamtalet som också är utlovat i slutet. Men Ulrika, scenen är din och jag ställer mig upp när det är någon minut kvar sådär. Okej. Jag hade en bild här som vi kanske skulle börja med. Jag fick ju den här frågan att jobba med Björneborgs folkpark samtidigt som jag planerade en stor utställning, solutställning på Kristinehamns konstmuseum. Och det finns ju någon relationen mellan Björneborg och Kristinehamn är väldigt komplicerad, för att Björneborg känner sig alltid lite sidosatta. Så det här var också deras chans att på något vis bli lite synliga. Men i arbetet då runt Björneborg och deras historia så hittade jag massa olika berättelser som man gör. Och i folkparken så kan man hitta spår av de här berättelserna. Bland annat i den här björngraven då. Och då säger man att det var en björn som hade fastnat i stångjärnshammaren i det här järnverket. Och att det är den berättelsen som också har gett namn till Björneborg. Sen så ser vi i mitten någonting som kallas för stenkyrkan. Och det är en ceremoniplats som skapades i början av 1800-talet av bruksägaren Nordenfelt. Och varje söndag, så det var ju då innan folkparken kom till, så varje söndag så gick han med sin familj från herrgården upp till stenkyrkan och hade högmässa. Och han ansökte också om att få upprätta en kyrka på just den här platsen. Så han skickade brev till biskopen, och men fick avslag, för de tyckte då att Björneborg var för rött. Så det fanns alldeles många människor med ett socialistiskt tankesätt. Men senare uppstod ju då arbetarrörelsens folkrörelse, en annan profan verksamhet på den här platsen. Vi kanske ska byta till nästa bild. Yes, jag kan stå här borta. Så det som har varit utgångspunkten i mitt verk har ju varit den här. Jag jobbar ju just med hur vi skapar sanning och trosföreställningar.
Och jag gillade den här idén med den här stenkyrkan såklart. Och man säger då att när människors energi riktas till en speciell punkt så bildas det en form av liksom lejlinjer eller energinfält. Och då kan man ju just säga att folkparken är ju en sån plats där människor har samlats under många, många år. Här till höger ser ni då också arkivbilder från Björneborgs område. Och där ser man liksom ringdanslekar och hur området har använts förut. Så att det har varit utgångspunkten i det här verket. Jag ville också göra ett verk som, eftersom då på sommaren är det väldigt livfullt och människor samlas. Men det var viktigt för mig att göra ett verk som också skulle finnas där året runt. Någonting som var på plats. Och så fick en annan, skapade en ny berättelse. Nu ska vi se, jag hoppar, är det den här så? Så, just den. Så i det här researcharbetet så fick jag höra om någonting som kallades för eldfesten. Och det var en ceremoni eller en fest som ägde rum i slutet av sommaren. Och den var egentligen bara en stor fyllefest som slutade med klockan 12 på natten. Så var det fyrverkerier. Och fyrverkerierna sa då liksom, tack för i år. Så att jag gjorde... Ja, på 70-talet, exakt. Så då så gjorde jag som en iscensättning där jag försökte göra en ny, återupprätta den här traditionen om eldfesten. Och så jag använde liksom olika, ja, här var ju då ett sån här lyckohjul och så kunde man vinna stenar och stenarna var också lysande. Så alla de här stenarna hade liksom dolda egenskaper. Så det var liksom som en start på den här att skapa den här berättelsen runt magin som finns i parken. Jag flyttade också, eftersom jag hade den här utställningen i Kristinehamn och vid Picasso-statyn så stod det en väldigt stod den här ljusskylten som ni ser uppe. Det står jag väntar under stjärnorna. Så det var också en del av det här att försöka skapa en ny, att liksom ladda Björneborgs folkpark med en ny berättelse. Jag tänker när du pratar om den här önskan att de ville ha liksom Björneborgs Picasso. Att det någonstans... Ja, jag menar att de ändå... Jag ville ge dem någonting som de ändå kunde liksom, skapa en identitet runt. Så här är också, så då var det så att förutom att vi också hade det här samtalet med... Alessandra som hette Den fria konsten, en förutsättning för ett demokratiskt samhälle. Och som jag valde, för det samtalet skulle vi ha haft på konstmuseet. Men jag valde att flytta det till Folkets hus. Också för att jag ville på något vis undervisa konstmuseet om vad betydelsen av konst och demokrati och hur det hör ihop. Men, och sen då efter det här samtalet gick vi till parken. Och då så på kvällen så fick man liksom UV-lampor och då hade vi preparerat parken så man gick runt där så lös olika platser i parken. Och det här förverkeriet då som de hade haft tack för år, det blev att man liksom såg det här tack för år med sin UV-lampa. Men utan att lysa så var det ju, såg man ingenting. 2 minuter. Okej, okay. Så det här idén var ju då att lik Nordenfelt skapa en ny plats i parken. Och min önskan är ju liksom att den här, jag hoppar fram här så. Min önskan är ju liksom att den här verket ska finnas där under sommaren. Och när alla människor är där och besöker parken så har den också ett värde. Eller liksom en symbol. Och någonstans så laddas den med kraften av alla artister som är där. Och sen då önskar jag ju att de ska återupprätta traditionen av eldfesten. Så att när då augusti kommer så har man en ny eldfest och då tänder man liksom sitt vinterverk. Och då står den här och väntar på stjärnorna under året. Sen var det också den här stenen som jag använder, eller som jag gjort mycket research. Och då visade det sig att det fanns då, för jag ville ju att det skulle vara en sten som ändå känns apart från all den här graniten som är
i parken, så jag hittade ett diabasblock, brott förlåt, i något som heter Krontorps gård som ligger väldigt nära Kristinehamn. Så den här då 5,5 tons stenen är tagen från det brottet. Men jag hoppar tillbaka här så ni bara förstår. Ja, jag kanske slutar där. Men ja. Just det. Och vill man ha ett materialprov så kan man då få låna den här lampan. Och sen kan man få gå in i mörkret här och så kan man se hur den stenen laddas med de här fluorescerande färgerna. Det är ett så jättespännande projekt. Och så har du ju en väldigt stark anknytning till platsen. Ja. Hur hittade du din relation till platsen? Det är ju ändå någonting som man möter första gången när man börjar jobba med ett verk, ofta. Men jag tänker att jag har ju varit mycket i det området även som barn. Och jag har ju gjort ett väldigt känt verk som heter Allt är bra. Jag går runt och är statsvakt. Och det verket är gjort i Kristinehamn för första gången. Och det var ju då 2012. Så att det är också en anknytning. Och jag går också runt i skogarna där i det verket. Så att det finns många berättelser om Björneborg som man kan... Det är också det här, ja, kanske ska Helge Fossmo-spåret, han är från Björneborg. Det var ju någonting som nästan sätter sig fast direkt liksom, i huvudet. Men, ja. Precis. Jag tänkte jag har lite ex av den här Kristinehamnskatalogen. Om någon vill ha så ligger den där borta så kan man ta det. Om man vill se dem som var i den. Jättefint. Och vi får tillfälle att utveckla frågeställningarna lite mer sen i panelsamtalet. Så tusen tack. Och Åsa Cederqvist, varmt välkommen. Tackar. Du har ju också jobbat, som Annika nämnde, i ett projekt hos oss som heter Mind Over Matter. Som vi blev ju så glada när vi såg hur detta projekt växte successivt undervägs. Och det ska bli så spännande att få höra dig berätta mer. Vi bara kolla om du... Ja, det hörs. Ja. Jag tackar. Det var väldigt fint att höra att några i en park i en... på en plats som heter Heby, ville att jag skulle göra ett konstverk där. Wow, det är klart att jag vill, tänkte jag. Men jag var väldigt upptagen i den tiden trots att det var pandemitider. Men jag tänker, jag åker dit och ser hur det känns, träffa dem och lite så avvaktande. Hur kommer det, liksom, hur vanligt folk skulle ta emot mig, den här konstnären som kommer. För då var jag också där själv första gången utan det här liksom, teamet från Statens konstråd. Men det var ett jättefint första möte och jag kände mig jättetrygg med den här gruppen. Kvinnor som det var i den här lokala gruppen i Heby. Och jag satte igång och tittade på vad har vi hamnat. Så här ser deras entré ut. Den är lite i kartong mer än jämför jag med en park. Bara, ja, här är lite mer att den hänger lite så. Ja, nej, men det är en jättefin park. Det finns många byggnader och... De har ju funnits i 100 år i år, i förra året. Och jag hoppar ganska fort fram. Jag skippar alla mina processbilder, inte alla men mycket så. För det här har varit ett väldigt liksom, rikt projekt för mig. Jag har verkligen gått in med sån här bred intresse som kommer just från både utifrån att Heby är gammal tegelbruksort och visade sig från tehandduksort också. Men jag fastnade för just det här tegelbruket och tänkte mycket på att vad häftigt att det som de går på är deras gamla guld. Alltså den här leran under deras fötter är det, är det som byggde upp den här bygden förra åren. Och tittade närmare på det och fick första gången komma till ett museum, ett litet museum som heter Tegelbruksmuseet i Heby. Och såg, fascinerades väldigt mycket av gamla liksom, rester från de produktionen som har varit på olika platser där. Olika gjutformar och också det faktum att det, under den tiden, för ja, ungefär 100 år sedan, så var det ju så i hela Sverige att luffare gick omkring mellan olika arbeten. Och just i tegelbruken och just här i Heby finns det mycket vittnen om att de liksom, hade mycket... att bidra med. De fick också gärna sova på ugnen och så vidare. Så det var mycket spår av dem som jag fastnade för också. Och därav att jag skrev upp här då luffarslöjden. Så jag började tänka på det och Sala gruva. Det ligger nära det silvret där. Och, ja, jag höll på så där.
Men sen så är det också att parken innehåller i sig väldigt fascinerande avtryck som är, hamnar lite senare i tiden. Kanske det här är gjort på 60-talet, 50-70, jag vet inte. Men det är alltså skjutbanan. Inuti en helt oansenligt litet hus och så öppnade jag. Så såg jag liksom ett litet Drottningholm-teatern där inne. Och då tänkte jag, wow, vad häftigt. Och det här är deras scendekor. Man får inte perspektiv på hur stort det saker här är nu. Men jag tyckte det var fint. Precis som de också har såna här kasta boll i mun på clown och alla sådana grejer. Men i alla fall, samma visit så går jag också på och träffar det enda i Sverige fortfarande vad heter det, verksamma taktegelbruk som finns, som ligger i Vittinge, som är en del av det här. Det ligger liksom en mil ifrån folkparken. Och fick en djuplodande genomgång där på hur produktionen går till och så vidare. Så jag kände att det här det vore kul att liksom haka i den faktiskt kvarvarande industrin som finns, även om det inte är längre är svenskägt företaget. Och jag kom hem till ateljén, började skissa och försöka förhålla mig till den här gigantiska platsen som de pekade ut, som var bara en ris, liksom en rishög. Det var inte jättevackert, var det? Det är en talldunge. Och ni kommer att se snart hur det ser ut där. Men, och jag har skissat det väldigt mycket liksom, alla möjliga sätt, alltså både små 1-20-modeller och teckningar och försökt liksom att vara på plats fast ändå inte vara där. Och jag förstod väl, just för att det blev så himla, nu blir det väldigt konstiga bilder här, ni kommer snart få se. Jag blev också, inte bara vad det är för plats Heby som sådan, så blev jag djupt tagen av den här delen i parken som var en stor, bara växtlighetsdel. Som består av jättehöga tallar som måste vara mer än 100 år gamla. Så de har ju stått där längre än den här parken har varit där. Så jag tänkte att det här är också intressant. Att det är leran under våra... Jag vill gärna visa filmen, det är därför jag är lite virrig. Så är det också... Leran har varit med hela tiden och tallarna har varit med och bevittnat den här förändringen över åren som parken har funnits till. Så jag tänkte att jag vill bara passa lite där. Jag har satt ihop en liten klipp här som är både klipp från när jag gör ordningverket, men också klipp från invigningen, för att det här verket kommer att bestå av... Nej men gud vad jag håller på nu, jag måste tillbaka till den där. Du får vara min assistent för de olika... Jag tänkte att jag skulle improvisera idag, det var det som jag sa, yay. Det är väl så där, men... Ja, men den där svarta med vita märkena där. Lite upp här. Ja, för att verket består ju av kom att bestå av flera delar. För jag kände att jag vill bygga en dramatisering här på platsen. Jag vill bygga något som gör manifesterar det som en folkpark är, att det är liksom att vi är på platsen som är det som är magin. Men jag vill göra det i den här utomhusmiljön. Så att det blev en portal, en stig, en scen. Trots att de har andra scener så är det en scen, för den är som en del av teglet som slingrar sig. Sen har vi gestalterna på kullen. Och sen har vi en sandhög. Och så vilding. Så gestalterna på kullen är liksom hälsningen till luffarna som har varit här i orten tidigare. Så de har fått namn efter de olika också. Så här kan vi se de olika. Vi får titta så här lite. Så det här är lite. Så att det som hände var att jag tänkte ju också jättebra stöd från Statens konstråd. Hur ska jag göra det här? Och det skulle kunna bli hur stort som helst. Och sen så är det ändå, det går inte att göra lekbara skulpturer. Nej okej, då gör vi inte det. Kanske inte ska göra jättemycket belysning. Okej, alltså, för jag tänkte också på det här med att jag ville att det skulle leva på vintertid. Så det finns belysning med inte krutet inte lagt där till exempel. Men jag kommer i alla fall att få en känsla av att jag vill liksom göra om hela det här området. Så att det blev ju fråga om en landskaps arkitektur plötsligt på något sätt. Så att, därför tyckte jag det var lite kul att visa lite så processen. Att det börjar liksom inte bara med att jag ställer dit några grejer. Utan jag har verkligen jag har varit nära ganska mycket av den här markytan under arbetets gång. Så vi kan titta lite på filmen som är då både bilder från processen, lite bilder inifrån, jag kollar om jag har lite tid, lite Vittinge tegelbruk, och vi kommer också se
lite utmaning för er, lite ljud från performanceet men bilder som inte är därifrån. Så det är lite blandat kompott. Så här såg man lite hur parken såg ut, eller ja, där gjorde vi en hög revav. Och här kommer den. Så jag har ju varit här i flera olika årstider också av intresse för just hur platsen ter sig i olika årstiderna. Här kommer det då, för det som hände var att om jag först tänkte att jag skulle vilja ha mer tegler på något sätt, och då använde jag det på det sättet. Det som vi står i en 100-årig Folkets park. Parken kom till efter att människor gått samman. Det här är en del av performanceet som skedde. Som en del av folkrörelsen. Kampen för demokrati och jämställdhet växte den fram. Ideella krafter, svett och tårar har lagts ner för att skapa denna plats. Och det är inget som ska tas för givet. För vad är det som gör en plats? Vad är det som skapar liv? Att pressas genom tid och rum. Se hur allting hänger ihop. Hur allting hänger samman. Tillsammans, som en rörelse. Vi, folket, rör sig. Vi reflekteras och vi materialiseras. Och vi aktiveras. Här har jag engagerat några ungdomar från orten. Precis som leran kan pressas genom en form och bli till en veckad tegelpanna. Ja, det är så kan det bli när man klipper ihop lite ett års arbete. Nej, men vi kan kanske hinna ha en slutbild som ligger. Det gör du än. Ja, det är bara att jag inte kan det. Det blir kul att prata sen med er. Vi tar fram den här avslutningsbilden. För att vi tar fram den så att vi kan titta på den. För att jag tycker också det är värt att kommentera att ditt verk är ju så otroligt levande. Det fick ju extra liv under invigningen såklart. Men det är ju också ett verk som lever med tiden på sin plats. Precis, tack för att du tar upp den tråden. Ja. Det är liksom det som jag kom att landa i. Att jag vill göra något som där ett gräns. Jag ville visa en gränsland där det är liksom vilda och okontrollerade möter det uppstyrda och kanske liksom utplanerade. Och det är också då det som kommer hända på platsen. Jag har ju liksom gjort en massa, vi har gjort ett markarbete och allting, men jag har ju också räknat med hur de växter jag har låtit plantera ska skapa det här och göra den ännu mer magisk, den här platsen. Det ska liksom fylla igen hål i liksom staketet så att det liksom blir den där magiska, lekfulla hörnet och liksom ingenmanslandet som jag också på något sätt tänkte att jag skulle vilja utmejsla här. Så det kan man upptäcka på plats, och då kan man också, om man kliver in i det här parkrummet, höra hur stigen sjunger. Precis. Teglet är så klangrikt och det kommer ju också förändras över tid och bli pulver. Absolut. Ja. Stort tack! Då, Linda Persson, är det dags för dig. Let's face it, som det heter. Det ska bli så spännande att få höra. För i likhet med de här andra verken så var ju tanken från vår sida var väl att vi skulle jobba lite mindre i skala och kanske lite med något halvpermanent verk som kanske skulle vara lite mer eller mindre tillfälligt några år så där. Men önskemålen på de här platserna har ju varit att det ska vara väldigt permanent och manifest, och det har ju inte minst du tagit fasta på i din gestaltning, så varsågod. Tack. Tack Åsa och Ulrika, det var jättekul. Jag vet inte om Åsa tog in. Där. Det var jättekul att få höra om era verk. Ja.
När jag har sett både Ulrika och Åsas verk, för ni var ju lite före mig, så kände jag också så här, vi är lite lika. Eller jag liksom sammanflätar både Åsa och Ulrika i mitt verk, kan man säga. Jag börjar med en bild i processen när vi ska installera verket. För jag tycker att den här folkparken, Huskvarna Folkets Park, har en sån fin entré. De har verkligen jobbat på att restaurera den. Det är Huskvarna Folkets Park är en park som har jättemycket events under somrarna. De har hur mycket musik som helst. Och det är en väldigt populär park för att gå och kolla på gig och lyssna på musik. Men de har också bilträffar. Och det händer ganska mycket i den här parken. Och så jag tänkte att jag ville liksom visa entrén. Det finns ju två entréer. Den här parken fyller 100 år om 2 år. Så den öppnades 1925. Men det här är den entrén som används mest. Och jag har också varit på den här, vistas på parken flera gånger. Jag har varit, första gången när jag träffade dem så var jag också själv. För ni kunde inte komma. Och det var, vad sa du? Nej, ni fick inte komma. Precis. Och det var lite samma sak där. Så att vi, jag fick gå runt och titta på de här gamla teaterlogerna och prata med Per Magnus och Ellen som jobbar på parken. Och jag var också där när de hade så här Rubik's Cube-tävling. Massa med tonåringar som satt och tävlade, det var jätteroligt. Och de har en restaurang som de har ett gymnasium som ligger där mitt över vägen, på den här sidan av vägen, som kommer dit och käkar mat. Så det händer liksom ganska mycket i den här parken. Jag känner mig lite så stressad när man bara 7 minuter. Men så jag tänkte att jag ska börja med liksom processen under skissen. För mig var det, jag vet inte. Jag känner liksom att den här parken är så levande fortfarande. Och de har liksom ett fokus. Och när jag var där så var det, vi valde liksom en plats som vi ser här. Som är liksom runt en ekdunge. Nu har inte jag några bra bilder från Huskvarna Folkets Park. Men jag ville på något sätt skapa ett ansikte. Och det här ansiktet, det är ju också saker. Jag ville välja någonting som kändes liksom, vad ska man säga, som är förankrat i människan. För att det är ändå det som de fokuserar på. Och när vi hade ett möte tillsammans, eller flera gånger, så satt vi i deras möteslokal. Och de, i deras konferensrum eller lunchrum, så har de alla affischer på alla musiker och artister som har varit där och spelat. Och de sjunger. Så att de har stora öppna munnar. Och då tog jag liksom fasta på det här med tungan. Att jag ville fortsätta att jobba med tungan. Så jag hade en idé om att jag skulle göra en jättestor stentunga. Men det liksom, den portionerades ner till ett ansikte istället. Ska vi se. Och jag ville också göra olika sorts delar av ett ansikte som både kändes som ett monument, ett minnesmärke, men också att de har dubbla aspekter. Så att man kan se ögat och näsorna från olika håll. Men också när man rör sig runt. För det handlade också väldigt mycket om att rörelsen i parken skulle kännas viktig. Så att, som till exempel de här teckningarna med ögat. Jag vill också att man skulle kunna se ögat kanske till exempel som en ödla eller en anka. Så att de också kan transformeras in till någonting annat. För det var väldigt viktigt för Ellen speciellt. Att de har börjat jobba mer med det ekologiska och försöka främja en mer, vad ska man säga, dynamisk. Ja, de vill att liksom det ska bli mer fågelliv och insekter och sånt där. Så tanken är också, vi har ju inte invigt det här verket. Det ska ske nästa år i april. Vi kommer göra en liten ängsmark emellan ansiktet. Och Småland. Jag har flyttat till Småland. Bor inte i Huskvarna, inte i Jönköpings län. Men Småland är också en sån här plats som har haft väldigt mycket, vad ska man säga, industri. Det har varit stenhuggerier, det är skogsnäring, det har varit jordbruksnäring. I Huskvarna så är det ju vapentillverkning och symaskiner. Så det har liksom hänt väldigt mycket i Småland. Och stenen är ju fortfarande någonting som faktiskt bryts. Så graniten är ju väldigt
påtaglig. Så jag känner ju också att jag ville fortsätta jobba med sten. Och då var det också viktigt för mig att jag skulle jobba med sten som inte då skulle bli för stor, utan att jag kunde jobba med reststenar. Så att sådana stenar, alla de här stenarterna som jag valde att jobba med, stenformerna, är egentligen sten som krossas till grus så småningom. Så företaget som jag jobbade med, Sarstone i Blekinge, de gör oftast trottoarer och väggar och sånt. Men han som driver företaget, han är också väldigt intresserad av formskulpturer. Så när jag fick reda på att han älskar näsor, precis som jag. Så att vi var så där, vi kunde liksom samarbeta. Så att, så att jag fick åka dit och jag hittade en massa olika stenarter. Och vi valde liksom hur vi skulle sätta ihop det här. Och jag ville jättegärna ha ett svart basöga. Så det blev det. Och här är de då under processen, näsan och ögat. Och jag liksom sätter här ögat på en pelare. Gud, jag känner så här, jag är jättenervös. Tycker det är lite jobbigt att... Du behöver inte vara nervös. Men du kan berätta hur du fick samrådsgruppen med på det här med näsan. Alltså de som du jobbade med. Det räcker ju inte med att du älskar en näsa eller att stenföretaget älskar en näsa. Nej. Man måste ju få brukarna med sig också. Ja, så att det var ju så här, vi fokuserade först på tungan eftersom det var den som liksom skapar ljudet. Och i och med att den här tungan då växte i storlek kan man säga, och den, jag vet inte om jag ska säga det, men ta fram det här med dem. Då satt jag ju också själv med dem. Och då hade jag tänkt att jag skulle ha en jättestor tunga som kom upp från marken, som skulle ha en belysningspunkt som en piercad tunga, för det är ju mycket ungdomar som är där också. Så tyckte vi, ja men det hade vi pratat om, och ni tyckte det var en jätterolig idé. Och då blev det helt tyst. Per Magnus och Ellen, och Ellen hon sa det. Ja men du Linda, vi vill ju liksom börja fokusera på att ha lite mer tjejer liksom, och det här blir en stor fallisk symbol liksom. Men hon sa det, vi vill inte bli snoppparken. Det var liksom, och det var så här, ja, det skulle ju kunna se ut som det kanske. Ja, men så det var ju så här, ja men jag har faktiskt också andra saker som jag skissat på. Och då hade jag liksom setat på sidan om utan att berätta det för er. Så jag drog fram det ur liksom lådan och sa, jag har också de här. Och då var det stor dubbelnäsa. Och jag tänkte ändå, och det här dubbelögat, och så visade jag det i fällen och förklarade liksom att jag tyckte att det var kul kanske att göra någonting som kan vara mer än bara en näsa. Och hon bara, ja, det är en svamp. I love it, liksom. Så då blev det sådär, ja, det var det som drog igång det. Och då var det var som, okej, let's do it. Så då, ja, så det blev en näsa och ett öga och en tunga. Perfekt. Då får vi börja runda av lite grann. Ja, och där är det då upplyst. Jag ska bara visa. Och här är det från en profil som man ser. Så nu är det sista bilden som jag tycker är lite rolig. Bara säga att, för det här hade vi precis installerat den, hela installationen. Och då, dagen efter, då kom Jönköpingsposten och skulle göra en liten intervju. Och så kommer de här gymnasiekillarna. Och Lia, min man som var med mig, han stod liksom på baksidan och fotade lite, och han sa att de gick som ett litet ankungegäng. Men de bara, vi såg att det var någonting som skulle hända här. Det brukar ju ta liksom 5 år innan konstverket kommer på plats. Så det var så där. De tyckte det var jätteroligt, och de var jätteintresserade. Så då fick jag liksom ta en rundgång med dem. Och de hoppade upp och de kände på allt. Sen kom grannen som bor i det huset, hennes man. Och de sa att vi såg att det hade hänt något här igår. Lyste liksom, för vi har ju satt en lyktstolpe där också. Så fint att det har blivit någonting, för det är alltid så mörkt på den här delen av parken. Och sen så ville hon, jag sa det, vill du testa? För hon kunde inte se vad det här var först. Det var så här, ja men du kan sitta på tungan, för det är ju också en sittplats som man kan hänga i. Och då hoppade hon upp på tungan och så sa jag, får jag använda bilden? Ja, det får du. Så sa hon, jag heter Helena Bergström som skådespelerska. Och så får du, så jag tänkte att hon kanske kan sluta, jag tycker det är jättefint. Men ja, jag tror det är min sista bild. Ja, det var det. Ja. Tack. Ja. Perfekt, jättebra. Då är det så att då får man sträcka på sig i några sekunder och gå och hämta kaffe där nere. Sen ska man omedelbart sätta sig igen, för då är det publiksamtal. Och panelisterna går först i kön.
Så att varsågoda och förse er, så ses vi här om 5 minuter. Prick 19.00. Så ska vi ha ett samtal och avsluta här borta. Ska vi se. Och då får vi säga välkommen också till min kollega Johanna Zabieja som sitter längst till höger och som var den som ursprungligen presenterade det gryende fröt till den här idén i konstenheten på Statens konstråd. Nu ska vi se Ulrika. Hon kommer. Ja, vi väntar lite. Det här kommer inte att bli ett samtal där alla kommer att svara på alla frågor. Med undantag för den första frågan och möjligen också den sista. Och den första frågan tänker jag är aktuell för er alla eftersom det inte varit pandemi bland annat när vi drog igång det här projektet. Så vilken har varit den största utmaningen för er om ni pratar ur just ert perspektiv? Och Paula, du börjar. Börja. Nu ska jag säga, låter det? Det låter. Ja. Nej, men det är väl, bortsett då från pandemin, så är, var det väl att vi var dels en folkrörelse, en organisation, en statlig myndighet, konstrådet, och de här tre föreningarna, alltså grupperna som valdes ut i varje folkpark, och sen så konstnärerna. Och att vi inte kunde resa, eller ha, vi hade ju våra digitala, liksom på Zoom eller ja. Så att jag tänker att vi har varit väldigt många inblandade. Men det har också varit på något sätt projektets styrka, känner jag. Och det har tagit tid. Men det är också en styrka i det här projektet. Så att, det har ju, och som sagt, pandemin och alla reserestriktioner och allt det där. Men annars så har, jag vet inte, jag tycker inte att det har varit några stora problem. Alltså, det händer ju alltid saker, men det har, det kanske då har varit att ni konstnärer har varit ensamma på sätt och vis i att få besöka parkerna själva och liksom den biten, men ja, där har vi ju suttit och haft dåligt samvete på ömse håll. Ja. Både Folkets hus och parker och vi på Statens konstråd. För att i normala fall så är ju vi på plats hela projekten på fysiskt också. Mm. Men Linda, ur ditt perspektiv, vilket har varit den största utmaningen? Ja, jag vet inte heller om det egentligen har varit så jättestort. Det är att få upp till storleken. Jag tänkte det var ju... Ja, nej men... Det var väl, det kanske var, jag kände mig inte ensam, men det var väl, jag tror inte att jag riktigt fattade, om jag ska vara ärlig, heller hur liksom det skulle funka, utan det var bara, ja men jag åker och träffar parken. Jag kanske ska förtydliga, utmaning, jag använder det gamla begreppet, alltså om det har varit en utmaning, inte om det har varit problem. Det har ju blivit synonymer, men ja, det kan ju finnas andra utmaningar som inte är problem, så att säga. Jag tyckte ändå att det flöt på, liksom. Jag tycker inte det varit så jättejobbigt. Finemang. Åsa, hur har det sett ut för dig? Ja, nu ska vi se. Nu ska jag tänka om utmaning som utveckling. Eller utvecklande. Mm. Ja, nej, men det har väl varit att inte rädas mina stora visioner då. I så fall. Att ja, det går att göra ett verk som är fotbollsplans storlek. Det går. Men då var då, om man tänker det vad som var utmanande som ett problem var ju avståndet då. För jag ville ju vara där hela tiden. För att det är så jag jobbade i den här processen. Att jag var där. Det hände, det är liksom, saker landade när jag var på plats. Och då menar jag inte bara min kropp i parken, utan att jag lärde känna folk liksom och kunde titta tillbaka till folk som hade koll på historien och andra som är kulturbärare i samhället där. Och också faktiskt kände jag att jag representerade oss konstnärer på plats och liksom hittade till slut ortens konstnärer. Ja, men liksom så det var en utmanande att vara där så mycket som möjligt, trots att det är ett lite för långt avstånd från Stockholm för att åka över dagen. Kul. Det kan jag bara parentetiskt nämna som råkade vara där på invigningen av det verket, att Folkets hus och parkföreningen hade gjort verket till sitt. De pratade om det som sitt konstverk, och det här har vi gjort tillsammans med Åsa som är våran konstnär. Det var liksom verkligen What are the goals? Adoption.
Ulrika, hur har utmaningarna sett ut för din del? Ja, nej, men jag tänker att det som är kanske är skillnaden är väl att min folkpark inte, de har inte varit så engagerade, ska jag säga. Men de är ju väldigt glada att de har fått ett konstverk. Men jag tror att jag hade liksom en väldigt grandios vision runt den här stenens kraft och vad den skulle liksom göra. Och till slut var jag bara så här, nej, men nu gör jag bara den jävla stenen. Där var det till slut så. Det var svårt att få. De var väl glada för eldfesten och allt jag gjorde, men det var jag som var tvungen att driva det, så var det. Ja, det där är just lite olika ut. Vill du kommentera det på något sätt, Paula? Nej, men det är verkligen olika, och jag förstår det du berättar, alltså med Björneborg. Och jag tänker att en del är ju att det är en bruksort, alltså det är ett järnverk från, alltså så, ett litet ställe. Det var väl en ny föreståndare i parken och huset, och det fanns en massa underliggande saker där som gjorde det extra svårt. Men jag upplevde det att det satte igång med en väldig med den här eldfesten, men jag förstår ju att det är du som har fått vara den drivande ihop med konstrådet. Så. Men där någonstans så hände det ju saker. Sådär. Det ser som sagt olika ut. Jag menar någon annan park där de liksom kanske var väldigt tveksamma och sen så... Jag pratade ju med Heby. Vi trodde vi skulle få en bronskultur och det var det vi tänkte så. Men där växte det liksom istället, medan jag upplevde tvärtom lite i Björneborg. Mm. Men jag tror också att Björneborg har väldigt få medlemmar. Ja. Det känns som att de är väldigt få som är engagerade i folkparken. Mm. I skillnad från Heby, det känns som att det fanns Du ska också få frågan, Johanna. Jag ska bara kort kommentera att det finns ju också en kulturell förkunskap i både Huskvarna och i Heby, där Huskvarna ju har den här turnéverksamheten med en massa band och musiker som turnerar, och i Heby har ju en tradition också av att visa opera och har fört operan till folkparken, så det finns en annan ett annat kulturbegrepp kanske på de två platserna som gör att man måste jobba på olika sätt. Men Johanna, hur vårt perspektiv? Där har vi också, Ulrika, pratat om när du tar avstamp i stenkyrkan, så kommer ju likväl din sten stå där 100 år framåt, och det är lite skräcken och skärmen med offentlig konst, inte minst av sten. Nej, men det är inte enbart det som sker här och nu. Men utmaning som då utveckling och avveckling kanske. Så tänker jag, initialt så nämndes att det här var vårt... Det lät som att det var vårt första samarbete, men det var det ju inte. För vi samarbetade ju 2016-2017 i Kungsmarken under konsthänder med Mikael som är här någonstans. Och bakom Johanna Gustafsson först, som var konstnären då. Och då var jag på plats mycket med dig. Och jag tänker att det är hela många av oss som jobbar här drivs ju av viljan att vara på plats och jobba. Och det kunde vi ju inte. Men det var ju också högst medvetet, det här att låta det första mötet mellan konstnären och folkparken gjorde ni själva. Dels för att vi inte fick åka, men också för att tänka, men vi backar. Vi ser vad som händer om ni får känna på varann själva. Och det var ju en arvoderad resa där båda fick säga nej. Jag vet inte om det ett retoriskt nej eller ett riktigt nej man kan säga en sån situation, men det var ett försök från vår sida. Det föranleddes av ett samtal jag hade med en konstnärskompis som inte tänkte på vad hon pratade med, och satt och berättade hur skönt det var när hon gjorde ett offentligt verk i Gävle, tror jag, hade curatorn glömde bort henne. Hon fick jobba i fred. Så jag tänkte den här utvecklingen kanske var lite försök till avveckling, lite så man kan vart. Och det där är intressant. Hur långt backar vi och när backar vi? Och när kliver vi fram? Just det. Får jag bara säga då, jag undrar om det hade känts, för mig var det ju, det blev ett fantastiskt möte och jag kände mig trygg och ni fanns där bakom. Men jag undrar om man hade känt samma när det inte var under den här pandemin. För det var ju ändå så här, jag åker till Folkets hus och har möte, och samtidigt det är där man liksom vaccinerar sig. Så det var verkligen pandemi, men ändå fick jag träffa dem. Så att, det är intressant om ni gör flera försök och se om det funkar när vi inte har en pandemi. Alltså om man inte känner sig... Då kanske man drabbas av lite ensamhetskänslor som konstnär. Vem vet? Eller så. Alltså. Paula, du ville kommentera någonting.
Nu ska vi se. Nej, men jag tänkte bara han pratade om, Ulrika, att nu låter det på ett annat sätt. När jag träffade då Björne Borg och ordförande där, och han liksom går omkring och verkligen visar med stolthet den här stenen. För jag kände ju själv lite, jaha, ni ska blockera hela entrén med en stor sten. Ja, men lite sådär. Du tänkte, jag förstod någonstans så här att de kanske, men det verkar inte alls ett problem längre. Och att det är liksom en stolthet. Så jag tror att det är det här som händer. Så. Nu har vi berättat lite om hur vi har förändrat våra processer på Statens konstråd och Folkets hus och parker. Har det här offentliga uppdraget på något sätt skilt sig från era ordinarie arbetsprocesser när ni arbetar med konst och offentlig gestaltning? Ulrika, du som har lång erfarenhet av att arbeta både i ateljé och i de offentliga rummen. Jag tycker att det var väldigt fritt. Jag kände att jag kunde göra vad jag ville, nästan. Det tyckte jag var härligt. Ja, men det blev ändå det här att, ja men okej, tänk inte, vad vill du göra liksom, inom ramen för budgeten då? För en vision var att jag ville måla hela folkparken, det var min, men då hade vi behövt lite mer pengar, men det har också varit fint. Så vi liksom gick från producerande att folk skulle resa dit och. Ja, fint. Men det är lite, det var också fint med den här tanken med Picasso grej att jag också någonstans delog i att jag ville göra någonting för dem liksom, som något vis skulle göra Björne Borg stolta på något vis. Ja. Det tycker jag var fint. Att det var som ett landmärke. Därför det där med att tänka fritt, det är ju inte fritt på samma sätt när man lämnar in skissuppdrag som parallellskisser vid inbjudningar till exempel till andra offentliga uppdrag. Men Åsa, hur känner du? Jag har ju inte lika rik erfarenhet av offentliga uppdrag, men den största skillnaden är ju att konstrådet påminner mig om att värna den konstnärliga processen. Då jag liksom, ja, jag har ju haft sjukt många olika idéer och jag har liksom ett lager för framtida grejer. Men också då så att det kunde gått vilse där i det skissarbetet, menar jag, och också sen hur man kan genomföra det efter budget och så. Det tycker jag har varit en väldigt lyx och väldigt fint att få möta det. Hur man faktiskt tillsammans kan liksom, att det blir en förenad kraft att där man sätter konsten i centrum och den processen, hur tillkomsten av verken får se ut. För i efterhand skulle jag kanske kunna se att oj, det var ju typ ganska definierat flera månader innan jag började liksom jobba ut det. Men det kändes som att det fick liksom komma till hela vägen in i invigningen. Och det tycker jag har varit jättefint erfarenhet att få vara med om. Och du då, Linda? Ja, nej, men jag tänker både med, alltså både Ellen och Per Magnus var ju väldigt så här, de ville verkligen ha en plats. Det var viktigt för dem att de skulle få en annan plats i parken än bara en musikplats. Och vi som inte hängde med på vilka Ellen och Per Magnus. Ja, det är de som driver Husqvarna Folkets Park. Så att det var huvudfokuset. Liksom. Så att jag anammade det. Jag förstod att det var också väldigt så här viktigt för mig att jag inte bara skulle gå in och driva på. Utan att det var att det är en gemensam, att man ett utbyte. Liksom. Så att, ja. Det var viktigt att fortsätta ha den dialogen. Men jag tyckte också att Per Magnus sa till mig också, för att Ellen i början, hon ville ju väldigt gärna att jag skulle försöka jobba med den här förskolan som skulle byggas utanför parken. Och jag ville inte riktigt jobba med den så unga barn. Liksom. Jag sa det, jag måste, på något sätt så kändes det ändå att de vill ju ändå ha ett verk som ska stå an tiden också. Så att, och Per Magnus han sa till mig, känn inte något liksom någon press, det är bara förslag och önskemål. Vi vill att du ska ha 100% konstnärlig frihet. Så han var verkligen så här, du går hem och vi pratar igen liksom. Så det var väldigt mycket så att jag kände mig väldigt trygg med speciellt Per Magnus faktiskt. Jag vill inflika här ändå. Jag tycker Ulrika, du har ju en lång erfarenhet av att jobba med offentliga verk. Ni andra två har ju inte lika lång, och jag var så impad av hur ni tog er an skalan, för det
kan ju verkligen vara en utmaning. Allt krymper när man kommer ut. Jag har jobbat väldigt mycket deltagarbaserat, så det har väl varit mer att jag har jobbat med saker som inte överlever så länge. Att man jobbar tillsammans med grupper av människor på platser som kanske är ganska svåra, men sen att de inte, det är någonting som man gör. Men det kändes ändå kul, jag vet inte, jag kände mig inte rädd för det. Det kändes ändå, det fanns, de höll på att bygga om scenen när jag var där också, så de har gjort en mycket större scen. Så då fick jag faktiskt tag och prata med Holst Entreprenad, så de pålade hela marken och frågade dem. Finns det någon möjlighet? Alltså hur svårt kommer det vara här att ha en 6 ton tung, liksom ett tungt öga här och sådär. Så det blev också en, jag vet inte, det var lite så här flyt att de där människorna var i parken samtidigt. Det här med medskapande, det har ju varit en viktig metod för oss på Statens konstråd. Hur känns det som konstnär? Är det viktigt för er också? Eller finns det lägen när det är viktigt att säga stopp? Nej, här måste jag verkligen just freda min konstnärliga idé och sätta stopp för det här medskapandet i de här detaljerna. Jag vill prata. För min del tänker jag att jag har ju velat att de ska vara medskapande. Jag har ju försökt med att vi ska göra workshop med skolan, för jag har också sett hur Björneborg är som ort. Att den har ju, mina folkparker, man ser den knappt och... Det var också viktigt för mig att jobba med. Alltså, jag har ju fått mycket hjälp av de här Solberg som har hjälpt stenogeriet. Och han bor i Björneborg. Och det här stenbrottet har jag också hittat genom kontakter. Eftersom jag har haft familj i Kristinehamn. Annars hade jag aldrig hittat den här diabasen. Om inte någon har sagt att ja, men det finns den här stenen. Så att även om kanske inte de på folkparken har varit jättemedskapande. Så har ändå produktionen varit medskapande. Alltså allt har gjorts lokalt. Och det skapar också en stolthet över verket, tänker jag. Ja, och en identitet på platsen. Hur tänker ni, Åsa och Linda? Det var faktiskt... jag kände så här att eftersom de var så välkomnade till mig, den här första gruppen, så kände jag mig också att de utan att säga det ut, så sa de mellan raderna, du gör vad du vill, i princip. Men sen så när det närmar sig så... var det mycket diskussioner om just växtligheterna i den här antika talldungen då. Och då var det nog läge faktiskt, det kan man ihåg det, när jag var tvungen att göra någon lite sån här åthutning. Eller jag gjorde som ett dokument där det stod så här faktiskt. När jag läste det nu innan, det är väldigt, så inte argt men ändå så. Lämna mig fred. Så, och då förstod de, för jag insåg att det handlar ju om, inte om att de vill ju bara hjälpa till. För jag hade ju öppnat lite... dörren. Och då är det klart att alla vill vara med och hjälpa till. Men då kände jag bara stopp, jag måste tänka. Men det är lugnt. Om jag tar ner träd och inte träd blir runt. Men om jag liksom gör i ordning växtligheten här, så kommer det växa upp om 2 år. 3 år kommer se ut som jag vill och få fortsättning efter det. Så det var liksom bara egentligen att plocka hem tryggheten för dem. Och då ger jag mig själv trygghet. Det var en tydlig så här, gränsgång. Sen är det alltid ändå, man vet inte ändå om det sen motsvarar deras behov. Men eftersom jag var så mycket där på platsen, jag var där nästan hela den, många, många dagar, så fanns det ju tillfällen att ha en liten pratstund med var och en av dem som var mest engagerade där. Så att jag kände också att det byggde ju någon slags ömsesidigt förtroende. Så. Mm. Linda, du får också svara, så ska vi släppa in för publikfrågor efter det. Ja, nej, men som jag sa, fanns ju önskemål, men som jag inte kanske var så intresserad av. Och det fanns inte heller någon, vad ska man säga, förankring. Det fanns ingen som kände någon som jobbade på den här skolan eller skulle jobba på den här skolan. Så det blev också som ett stort glapp emellan, för hur ska man nå dit i sådana fall? Och vad är det man vill ha ut av den här processen? Men jag kände också att just att jag fick sån tillit och att jag var där ganska mycket ändå. Jag åkte på massor olika, bara för att se hur platsen användes. Vi var ju där och lyssnade på musik tillsammans. Gjorde vi faktiskt när ni väl fick åka. Det kändes som att jag hade tilliten. Och jag kände också att när vi väl hade liksom, det är det här vi vill göra. Och man kunde se fram... Jag kände att de kunde förstå vad det var vilken vision jag hade. Och att den här platsen på en gång, att grannen kom och de här eleverna som kommer och käka lunch där,
drog ner, alltså när verket var uppe. Det kändes ju ändå som, det är ju också medskapande att de känner att platsen på något sätt kan användas. Mm. Det handlar kanske inte om att man ska göra verket tillsammans, men hur verket kan användas efter det har gjorts. Så. Det kan jag bara parentetiskt nämna också, att vi har ju en programverksamhet i de här gestaltningarna som kommer att ta vid också i samband med invigningar, men också efteråt. Och de kan ni följa genom vårt nyhetsbrev och på vår webbsida. Men vi tar och öppnar lite för frågor. Ska vi se ifall det finns några? Där finns en. Varsågod. Då ska du få en mikrofon. Ska vi se. Har vi någon lös mikrofon? Du kan säga frågan så upprepar jag den för sådana som inte hör. Jag kanske har missat något i föredraget här. Hur kommer det sig att ni fick det här uppdrag? Alltså, hur valdes konstnärerna för uppdraget? Kort. Svara kort. Jag tänker att Annika berättade kort inledningsvis. Men vi presenterade för varje plats så rätt snabbt med den lokala gruppen, som ofta de som jobbar på folkparkerna, så ringar vi in några tematiker som var relevanta på platsen tillsammans. Och sen satte vi ihop, gjorde ett pedagogiskt arbete, satte ihop en portfolio på kanske 10-15 konstnärskap där hälften ofta hade någon regional anknytning, till och med mer än regional anknytning, kanske bara regionalt baserade. Och utifrån det här materialet så i samtal med de här grupperna så valdes dessa ut, och då fick ni först åka på det här besöket för att se. Och alla val av konstnärer presenteras då också först för alla kuratorerna, ja. Och Statens konstråds produktionsmöte, som är den funktion i Statens konstråd som går till beslut om konstprojekten hos oss. Annika? Så inbjudan var ett förtroende till konstnärerna här att skapa det vi vet att konstnärer förmår under rätt förutsättningar. Och så försökte vi skapa förutsättningarna för er konstnärer att skapa så fritt som möjligt inom de ramarna. Är det någon mer fråga här i publiken? Där har vi en. Jag har en kort fråga till vänster sidan om panelen. Och så en kort fråga till högra sidan om panelen. Ja, börja med den vänstra. Din vänstra. Hur många folkparker finns det i landet? Och sen följdfrågan är, kommer ni fortsätta med det här sättet att arbeta med folkparker? Nej, men jag tror att nu har jag vår historieexpert sittande bakom där. Men vad ska vi säga, Mikael? 100? Ja, någonstans mellan 100 och 120. Ja. Det beror på hur man räknar. Ja, så. Så att det, men den andra frågan kan jag ju inte svara på riktigt. Nej, och det kan knappt vi heller. Men vi kommer ju fortsätta samarbetet med Folkets hus och parker så länge som de här projekten pågår. Sen själva metoden att arbeta specifikt utifrån en lokal situation med människor som bor på en plats och själva kan medverka till att initiera projekten. Den metoden utvecklade vi under ett regeringsuppdrag som vi har haft här tidigare på Statens konstråd som heter Konsthänder. Och den metoden kommer vi att fortsätta att arbeta med när vi har möjlighet till det. Därför att det är väldigt givande att arbeta utifrån människors egna önskemål på en plats i ett givet sammanhang. Och det är också, som nämnts här tidigare, en möjlighet som vi har att arbeta på platser där staten som byggherre inte är så aktiv. Så att det är en viktig verksamhet för oss som metod att utveckla de här samarbetsprojekten som är icke-statliga och som är samverkan med civilsamhället. Har vi någon avslutande fråga? Jag kan bara säga en kommentar. Ja, förlåt. Jag tänker utifrån konstnärens perspektiv så är det ju lite speciellt. Två av tre parker är ju stängda. Liksom. De öppnas ju när de används. Så på så sätt blir det ju liksom en annan typ av plats
Den är liksom inte offentlig precis hela tiden. Den syns ju, men den är liksom inte accessible. Man kan, så att det är bara en detalj. Det är liksom, för det blev någonting också jag tänkte på väldigt mycket under processen. Att det är inget man bara ramlar över. Man måste ju också komma dit inom vissa tider. Även om man ser mina grejer ifrån genom staketet, så är det, det är liksom en speciell plats på det sättet. Att det blir också lite sorgsligt om det inte används, för då kommer ingen gå in och se det. Alltså att säga, så att det gör ju att ett konstverk kan ju ha den verkan att man vill öppna upp och aktivera platsen på ett nytt sätt. En följdfråga. Även på sommartid, är parken bara öppen när det till exempel ska vara en spelning? Ja, i alla fall i Heby. Mm. Inte i Huskvarna. Huskvarna är öppet hela tiden. Ja. Alltså vintern också. Man kan gå igenom, så det är liksom en öppen park. Men ja, öppettiderna i parkerna varierar, för er som inte hörde. Några parker är dygnet runt öppna och fungerar som stadsparker, kan man säga, medan andra har öppet bara när man har spelningar eller andra evenemang. Mm. Men man ska ju också då tänka att det är ju en föreningsdriven park, och ett sätt att liksom finansiera verksamheten och hålla parken, det är ju att ta inträde och liksom. Och att det är ideellt att man ska kunna vara där och öppna. Men det finns en del parker som är öppna också i året. Mm. Tiden går ju så fort, och nu är den slut för just det här kvällsevenemanget. Men jag vill ju då avrunda med en fråga till er alla. Och egentligen så skulle jag vilja fråga, vad av den här erfarenheten vill ni ta med er i framtida projekt och bygga vidare på? Vill du börja? Johanna, vill du börja? Ja, jag tänkte fråga. Vad vill jag ta med? Ja, jag tycker den var svår. Låt mig, jag passar vidare. Och, ja, tack. Jag tänker så här, det är väl kul att man har en lång process och att det finns många olika dialoger. Det har jag tyckt varit väldigt värdefullt. Att processen, även om det gick fort mot slutet, så har det ändå varit en process. Så man har kunnat liksom blöta och stöta allting några gånger. Och att man också har kunnat ändra, att man får inte kompromissa, men att man också diskuterar fram saker. Jag tycker att det har varit kul att det... Ja. Mm, roligt. Jag håller med dig, verkligen. Det är faktiskt det där långsamma som jag tar med mig, att uppskatta det. Och att det var det jag menade med att få hjälp att förstå att det här kanske tar längre tid. Eller det här. Och att jag ser i mitt fall inte att verket är klart ännu. Det är inte färdigt. Så att på något sätt så tillåter jag det att kolla på ännu längre fram. Så att staka ut en sån tankesätt att det här är inte så att det bara är slut och så lämnar man det. Utan det fortsätter byggas. Men jag tänkte på det här att konsten är politisk. Att för mig är det här ett politiskt verk. Och att det blir väldigt tydligt hur demokratin och konsten väver samman i det här arbetet. Och just det här samtalet vi hade, och att förstå att folkrörelsen och konströrelsen går hand i hand. Och det tycker jag är unikt. För så är det ju inte när man... Eller det är ju så. Men det blir inte lika tydligt när man inte är i det här sammanhanget. Mm. Där man ser liksom roten till... Och rörelsen är också. Ja, det är fint. Mm. Men jag tror att min svårighet att svara initialt är att det här liknar väldigt mycket hur vi har jobbat i konsthänder. Men vi har liksom utvecklat vissa delar, försökt förtydliga där saker var väldigt öppna i de tidigare projekten. Vi kanske besökt en plats 40 gånger, så försökt ha någon sorts kanske tydlig transparens gentemot föreningarna, inte minst de här lokala grupperna. Det kommer bli ett konstverk, det här är budgeten, ni kommer att träffa oss så här många gånger. Också, inte minst att de jobbar ideellt. Och det är väldigt fint att höra att det här långsamma steg för steg metoden, den som vi ofta säger att vi jobbar med, ändå landar er. För den är ju inte heller alltid så lätt att skapa med statliga årsbudgetar. Den kräver lite byråkratisk kuratering och planering. Ja. Paula, du fick första ordet och sista i ditt. Oj. Nej, men jag tar nog med mig någon slags lyhördhet av alla inblandade, alltså konstnärerna som har liksom mött
föreningarna och de människorna som är där och konstrådet som dels är jag imponerad av ert sätt att arbeta ihop att det inte man sitter ensam på sin kammare. Och ja, nej men det är någon slags lyhördhet och tillit till processen så där så. Ja, nej. Det har varit fint. Skoj. En sak som skilt det här projektet från vårt förra konsthänderprojekt det är ju faktiskt att vi nu har en plats att vara på där vi kan presentera våra projekt, där vi har samarbetat med vår programavdelning och har möjlighet att nå ut publik på ett helt annat sätt än tidigare. Så att lägg märke till det i era almanackor. Leta efter tisdagarna på Statens konstråd så är ni jättevälkomna tillbaka. Tack för att ni har varit här och lyssnat och tack till panelen och konstnärerna som har varit här.